Hej och välkommen till konferensen Flora och faunavård 2021 som arrangeras av SLU Art databanken. Max Landegård heter jag och kommer moderera under dagen. Filmen som du precis såg ska jag bara ge lite information om. Det är, nu har jag en fusklapp här, Karin Johansson och Lisen Rylander Löve släppte för inte så länge sedan albumet, eh, albumet om... Eh, arter som handlar om rödlistade arter. Och det ni såg nu det var en bildsättning av ett av spåren som finns på albumet eh, som är barskogsspinnare. tänkte att det kunde vara en härlig öppning på den här konferensen. Eh, ja, av lätt förståeliga skäl så är vi online. Vi har en talare fysiskt med oss i studion. Och vi har varit väldigt noggranna med både handsprit och avstånd och alla olika typer av rekommenderade hygienfaktorer. Ovanför fönstret så ser du en röd knapp. Den här knappen kommer att byta namn under dagen. Ibland kommer den att heta mingelrum och då kommer det vara möjligt för dig som deltar att checka in och prata och umgås med andra deltagare under konferensen. Den kommer också den här knappen, att heta ställ din fråga till talaren. Då kommer det att vara möjligt för dig att ställa frågor till de föreläsarna i samband med att deras punkt är igång. Så när deras punkt är aktiverad då kan du också klicka på den här knappen och ställa frågor till talarna. Och när du har skrivit in din fråga, glöm inte också att klicka på den här lilla skicka-knappen så att den registreras. Vi kommer att göra allt vi kan för att samla in så många frågor som möjligt och också ställa dem såklart, i den mån som möjligt är. Så vi har först en, en talarpunkt och sen kommer vi att fånga upp det med lite frågor. Eh, vi har ju också en chatt längst ner. Där borde den finnas, i din skärm. Eh, då kan du ta del av flödet och även gärna skriva någonting själv. Du får till exempel skriva vad du har för förväntningar på dagen och eh, vad du hoppas på att kunna ta med dig härifrån. Eh, och Just det. Och På den här sidan så finns det också en knapp som leder till utställningar. Under dagen så kommer du kunna ta del av två olika utställningar. Och där finns också Inne i utställningsrummet så finns också en rikare version av dagens program för dig som vill förkovra dig i det. Vi har ett väldigt späckat och spännande program att bjuda på under dagen. Förutom att vi har vår klimat och miljöminister Per Bolund på besök så kommer vi prata om naturvårdsarbete, vi kommer att ha en paneldiskussion om skogen, vi kommer att prata om biologisk mångfald i akvatiska miljöer och mycket mer. Hoppas att du sitter, ligger och står bekvämt. Oavsett vad så hoppas vi också att du rör lite grann på dig. För är det någonting som har hänt under det här året så har i alla fall det här gamla amerikanska uttrycket myntats. A minute on the lips, a lifetime on the hips. Att så fort man ens ser på en jordnöt så känns det som att det mångfaldigas i tusental om man inte också rör på sig. Så det uppmuntrar vi dig till, vid de pauser som finns, att man faktiskt rör lite på sig. Du kan föreställa dig, om vi ändå ska vara lite flora och faunatrogna, du kan tänka att du är en tordyvel som flyger in i skymningen. Kanske är du en dvärgbjörk som lutar dig ner och dricker vatten ur en fjällbäck eller kanske en kungsfågel som spritter av lycka över att ha funnit en smaskig hoppstjärt. Nåväl, eh, nå du får välja själv hur du rör på dig. Hoppas att du kommer att trivas med programmet under dagen. Vi välkomnar vår första talare och det är Mark-Marie Zink som är nytillträdd chef för SLU Art databanken.